Ja, då var man här igen. Gösta Karlssons glänta i Sibirienskogen utanför Ängelholm. Jag bara konstatera att monumentet står kvar. Det är lite småskadat kan jag tycka. Lite tråkigt att folk ska förstöra. De försökte bända loss den här antennen. Man ser en skada där. Och så är det ganska mycket nytt ilagt här som man har väl hackat och ja, betett sig tyvärr. Men det var här då som Gösta säger att den 18 maj 1946 skulle ha mött de här varelserna. Och ni vet ju själva vad jag tänker och tycker kring det, och det går att läsa i min bok Mötet i gläntan. Men att komma hit är ju alltid lika fantastiskt roligt. Det kommer man inte ifrån. Det är en jättehäftig plats att komma till, så har ni vägarna förbi Ängelholm, ta chansen.